38-47. 32. Då backar vi tillbaka till nummer 3, Phoebe. Japanisk kin, Irene Sandström. Då har vi satt nummer 10, Molly. Med Kristi Sönkvist från Fagersta. Då vill vi ha 12, 15 och 16 och då ska det där. Fyra, Camilla Lindstein. Fem, Kåre Törling. Sex, Yvonne Pong om du finns här. Jag hade en Molly Bråttom. Jag ställer dig till en ropare. Nu vill du prata lite med Lena. Alla andra gör sig beredd. Tiden 33-12 och noll hinder fel för Irene med Phoebe. 43 sekunder. När vi tar in Fatima 12, Sally, Marie Helgesson.